Hej och välkomna tillbaka till en ny vlogg på min kanal. Jag sitter och håller på och sminkar mig just nu och jag har faktiskt köpt en ny produkt. Två nya produkter faktiskt. Och det är två produkter från Kaja. Jag köpte deras liquid bronzer, heter den, ja, i färgen Cape Town. Och sen så köpte jag även den här sminkpenseln som skulle tillhöra F17. Och jag köpte de här i ett kit tillsammans på deras hemsida. Och jag fick hem den igår, så jag tänkte att jag ska testa den för första gången nu. Jag har bara CC cream på mig just nu. Luminous CC cream. Det är det enda jag har på huden. Ingen concealer, ingenting. Bara den. Jag har ju bara testat två andra produkter från Kaja innan. Och det är... Hallå, kom ut. Och det är deras foundation och deras concealer. Och det var inga produkter som jag tyckte om. Nu kommer den nu. Där kom den. Jag tyckte foundation var alldeles för torr och concealer samma sak. Så det var absolut ingenting för mig. Men jag ska försöka få på produkten nu på hela penseln här. Så börjar vi. Nu har jag inte så jättemycket produkt på själva penseln. Men det här känns ju ändå som att det här var en bra färg för mig. För att den blir inte särskilt mörk. Och jag hatar ju när bronzers är alldeles för... mörka och man liksom bara så här, man ser att man har bronzer. Det tycker jag inte om, utan jag vill bara få lite liv i ansiktet. Jag har faktiskt aldrig testat en flytande bronzer innan, utan den här första gången. Jag har bara använt liksom lite mörkare foundations. Men den blandas ju in jättelätt. Jag känner till och med att jag kan ta lite till. Den är ju väldigt, alltså typ tunn. Så det är ju liksom ingen så här tjock produkt som man behöver arbeta med jättemycket, utan jag tycker verkligen att den blandas in jättelätt. Men wow, alltså det ser verkligen jättenaturligt ut. Det är precis så här jag vill ha det. Ni får se lite här i bättre ljus där solen liksom kommer mitt på mig. Men jag tycker den här ser jättebra ut. Väldigt fin och blandades in jättefint på huden. Mycket positivt överraskad. Jag är så taggad på idag. För alltså vår nätverkskabel hänger där. Men jag ska baka. Jag är så taggad. Jag såg en bild på hallongrottor på Instagram för ett tag sedan. Och jag blev bara så sugen på att baka det. Jag tror aldrig jag har bakat det. Men idag så blir det första gången. Jag använder ett recept från ICA. Det är väldigt lite ingredienser. Vetemjöl, smör, vaniljsocker, bakpulver, hallonsylt, socker. Och sen så har jag sån här små brödsformar som jag tänkte använda. Vi sätter ugnen på 200 grader. En, två, tre, fyra och en halv. En deciliter socker. Två teskedar vaniljsocker. En tesked bakpulver. 50, 100. Nu ska de in i mitten i ugnen och gräddas i cirka 10 minuter. Vi
vi ska åka iväg nästa vecka och jag ska börja packa på söndag. Så jag behöver verkligen ta itu lite med tvätten så att vi har kläder att ta med oss. Då är det dags att ta ut dem. Det luktar så himla gott. Men jag tror ändå det blir ganska bra. Nu ska de bara få svalna. Vi ska faktiskt ha en liten picknick idag. Vi tänkte äta vår kvällsmat i en park. Så jag ska cykla till Lidl och köpa vad vi behöver. Jag ska göra jättegod mat. Varenda gång jag handlar med cyklar så glömmer jag bort att jag har cykel. Och så köper jag typ såna här saker och får typ inte hem det. Vi har en katt som har kräkt här under. Så vi måste flytta på allting. Vi lägger kuddarna så. Så du kan dra ut sängarna. Okay. Där. Hej Tilly. Jag hittar en hårfull. Jaså? Kan du hämta sånt sprutmedel? Denna är packad och sen har vi typ all mat i den här. Så nu sticker vi på picknick. Här har vi hittat en liten plats till vår lilla picknick. Här har vi vår mat, lite spett, majskolv, kyckling, tzatziki som var sjukt god, lite baguette, lite mozzarella, brie och sån här quinoa. Här är min Mise. Min söta lilla Mise. Lilla lilla Simon. Hej. Vill du hoppa ner? Jag har ju fortfarande en väldigt ful färg på mitt hår. Det är därför jag har håret uppsatt konstant. Så jag håller ju på med att försöka få bort färgen genom att tvätta håret ofta. Men jag vill liksom inte tvätta håret varje dag. För då blir det väldigt, väldigt torrt. Men jag har fått bort typ all lila färg nu. Det ser lite mer det ser lite varmare ut i kameran än vad det gör i verkligheten. Så nu är håret blått. Vi ska se. Om jag står här mer i fönstret så kan ni se mer färgen. Det är lite lila kvar men det mesta är borta. Det är mer blått. Och jag har ju fått bort det typ härifrån och uppåt. Men det är fortfarande här nere. Så jag jobbar hårt på att få bort färgen. När jag var på Lidl så köpte jag faktiskt en ny body lotion. För att jag har bara en sån här jättefet kräm. Som är för extremt torr hud. Och det har jag ju på vintern. Men jag har märkt nu på sommaren att den är lite väl fet.
den absorberas typ inte av min hud. Så jag hittade den här, så jag slog till. Sen brukar ha, jag tror man uttalar det så, brukar ha bra kroppsprodukter. Jag har köpt både lotion och body butters från dem innan och det har funkat jättebra. Jag luktade inte på denna. Mm, den luktar gott. Det var tur. Den var heller inte så här jätterinnig. Den är ganska tjock. Så det tycker jag är skönt, för ibland när man kör på så här väldigt billiga body lotion så är de typ som vatten. Jag såg även nu att den är utan mikroplaster och den är vegansk. Så det är jättebra. Nu ska jag ta och försöka somna. Godnatt. God morgon. Ny dag och nya tag. Jag behöver göra min hudvård. Idag så har jag faktiskt städning på min att göra-lista. Jag ska städa båda toaletterna. Två toaletter. Så jag tänkte, vi kan börja med den här. Den här är enklast att städa. För att den är minst. Allt är färdigt nu, här på denna toaletten. Jag ska även ta alla handdukar och även det här hårbandet jag har. Släng in i tvätten. Så får den ligga där så länge. Jag passar även på att slänga in alla handdukarna här också. Fler handdukar. Sen så har vi de två morgonrockarna. Men jag tvättar dem separat sen. Jag ska nämligen ha in lite mer smågrejer i maskinen. Och då får inte morgonrockarna plats. Jag passar på att slänga in den här. Jag har städat mig också så att den blir tvättad. Och jag använder alltid ättika som sköljmedel. Och det är även bra för att det hjälper till att rengöra maskinen. Samtidigt som man tvättar. Något skittråkigt har hänt. Vår dammsugare har gått sönder. Jag hade liksom planerat att jag skulle städa hela helgen. Så nu har jag ingenting att göra. Men jag tänkte i alla fall passa på att svara på dagens
fråga. Om du fick välja ett land att flytta till, vilket och varför? Jag skulle faktiskt aldrig kunna tänka mig att flytta någon annan, alltså till något annat land. Nej. Det finns inte. Ja, alltså jag typ ser alla andra länder som u-länder. Så nej, alltså jag, nej. Alltså det är så himla mycket som man så här, när man bor i Sverige, som man liksom tar för givet, som liksom inte finns någon annanstans. Så nej. Alltså jag hade verkligen inte kunnat tänka mig att flytta någon annanstans. Alltså typ så här, behöva lära sig ett nytt språk. Nej tack. Alltså jag hade inte ens kunnat tänka mig att flytta typ till Danmark. Nej. Jag har inget annat land som jag skulle vilja bo i. Det var allt för vloggen. Jag hoppas att ni har tyckt om den. Glöm inte att prenumerera innan ni stänger av videon. Så ses vi i